Hej och välkomna tillbaka till Koala Scoop In. Det är jag som är Koala. För er som inte har varit på min kanal förut så heter jag som sagt Koala och jag är schamansk utövare. Främst inom den nordiska schamanismen, men jag är också initierad i Munaikiriterna och Nustakarpai. Och jag är även Munaiki practitioner, alltså en person som har gått utbildning för att kunna ge munaikiriterna vidare till andra. Och i den här serien berättar jag lite om varje rit en i taget. För att i tidigare videor så har jag gjort alla riter på en gång. Och då har det känts väldigt mastigt. Och jag tänker att det är lättare att kanske liksom ta in lite i taget. Den rit. Och man kanske bara är nyfiken på en rit. Eller flera. Två, tre. Så idag har vi kommit till den åttonde riten som på quechua heter Mosok Karpai. Som på engelska kallas The Starkeepers Rite. Alltså stjärnväktarnas rit. Och den här riten är en som jag faktiskt tog emot av mina guider och det som Averto Violdo säkert skulle kalla för ljusvarelserna. Innan jag tog emot den under utbildningen. Den här riten har jag känt en stark koppling till under många, många år. Och det är en av mina favoriter. Jag fick till mig den först i samband med Nustakarpai faktiskt. Gudinneriterna. Och jag har också gett den till andra i samband med att jag har gett chakra healing då utan att naturligtvis veta vad den heter på quechua eller vad den heter på engelska. Men när jag tog emot den i under utbildningen så kände jag, men jösses, det är ju den här. Vilket var en fantastisk känsla och en stark bekräftelse på för mig på att jag var på rätt plats, på rätt väg och så vidare. Så den här riten, för mig har den alltid främst handlat om just våran vägledande stjärna. Att hitta våran vägledande stjärna, att lyssna på den och att följa både inre och yttre vägledning genom livet. För våran vägledande stjärna vi kan finna den på himlavalvet. Men vi kan också känna och höra den om vi lyssnar inåt på oss själva, vår egen inre sanning och låter oss och sen låter oss själva att uttrycka den. Så det är en väldigt stor del av den här riten. Nu kommer jag att berätta lite om vad riten handlar om utifrån det jag har lärt mig under utbildningen hos The Four Winds. Så den här initieringen är menad att väcka våran perception av våran möjliga framtid. Den varnar oss för, den hjälper oss att varna oss för faror, men den visar också möjligheter. Den visar på när vi kanske står inför något som känns skrämmande, men också något som är extremt vackert. Den, på sätt och vis, så förstärker den våran intuition. Den hjälper oss att förstärka vår intuition. Och att lite som att man har vägledning med sig, att om man står inför någonting så har man en lite starkare känsla av, ja men det här känns rätt eller det här känns fel. Och ibland väldigt mycket så och ibland, alltså jag har haft stunder när det liksom, när hela jag vibrerar och svettas för att jag bara nej, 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 liksom. Och jag vet att det inte handlar om min inneboende rädsla utan att det handlar om att det här inte min väg. Så den hjälper oss lite i den här att skilja mellan vad är våran rädsla och vad är faktiskt inte till för oss eller våran väg. Jag brukar alltid ställa mig själv frågan om jag står inför någonting eller är mitt i en situation där jag får lite varningsflagg liksom. Då brukar jag ställa mig själv frågan, okej, är det här en rationell rädsla eller en irrationell rädsla. Och en irrationell rädsla är en rädsla som kommer av tidigare trauman, av dåliga erfarenheter som kanske helt enkelt blossar upp på grund av
sånt som vi har varit med om som har förstört det lite för oss och vår inre kompass. Så jag brukar alltid gå tillbaka till det i alla lägen. Alltså, okej, är det här jag och det jag har varit med om och i så fall varför? Och sen kan jag jobba vidare med det, men det ska jag inte gå igenom idag. Att om frågan är ja, det här handlar om mig. Eller om svaret är att ja, men det handlar om mig, då kan jag liksom gå in i var kommer det ifrån och varför reagerar jag så här? Så att jag kan arbeta bort den känslan. Men det är en annan typ av video. Jag kanske går in på det någon gång i shamansk healing. Så den här riten sägs innehålla medvetandet hos de profeter som har gått före oss och som inte bara ser profetian från ett avstånd utan som faktiskt har en aktiv roll i att förändra världen och sig själva till det bättre. Så att om vi sätter oss i positionen att vi är de här, att vi är vår egen profet, att liksom vi får genom att följa våran vägledande stjärna och vår egen sanning så får vi en känsla av att vara vår egen profet, att liksom se lite framåt och att kunna ta en aktiv roll i det. Det finns ju, om någon av er har hört talas om begreppet lucid dreaming, så att lucid dreaming är när man kan styra sina drömmar, att man liksom är medveten när man drömmer och medveten om att man drömmer så att man kan ändra slutet. Det är något som jag gör ganska ofta. Både att jag liksom går in i en dröm för att försöka förändra den, men också alltså medvetet jobba på lucid dreaming. Men också att jag kan vakna på morgonen och bara, vad var det där för någonting? Det här vill jag ändra. Och så går jag tillbaka in i ett lite meditativt medvetet tillstånd, tillbaka in i drömmen, somnar om, men leder mig själv ut ur drömmen. Och att man på det viset, precis som i lucid dreaming, har en sån lucid roll i sitt eget liv. Att man blir medveten om vart man är på väg och hur det kanske kan sluta. Och sen ändrar det medvetet. Och exakt hur det här går till för mig kan jag dela med mig av om någon undrar. Framförallt när jag ger riten, om det är så att någon vill veta riktigt hur det funkar för mig. Men poängen är inte hur man gör. Poängen är att den här riten hjälper oss att vara vår egna profet så att vi ser lite mer framåt. Den hjälper oss att ta en aktiv roll i våra egna liv och föra våra liv framåt i den riktningen som vi vill eller känner att vi är kallade att vandra. Och den här riten öppnar då upp den här dörren mot det här lucid, lite medvetna sättet att göra saker och ting. Och att hjälpa oss att gå från det som Alberto Villoldo kallar för från homo sapiens till homo luminus, alltså den upplysta människan som är en del av den här nya världen som vi skapar tillsammans. Så vår egen evolution från människan som är slav under sin art till människan som tar en aktiv roll i att skapa om sig själva och världen till det bättre. Vilket är något som jag önskar att alla bara kunde göra. Att vi alla bara kunde samlas och göra det liksom. Att alla bara kunde, men gud vad håller vi på med? Varför förstör vi världen på det här viset? Det är klart vi ska göra så här tillsammans. Så om du känner dig kallad att ta emot den här riten, hör av dig så får vi se vad vi kan göra. Och jag vill avsluta med att säga att det är den åttonde riten och det är den åttonde riten av en anledning. Så om man tar emot riterna så kan det vara så att man kan behöva ta emot alla riterna upp till den åttonde för att ta emot den här. Men det kan också vara så att du kan ta emot bara den här riten. Det kan vi prata om och följa vägledningen för vad som är bäst för dig just här, just nu på din väg genom livet. Så med det sagt hörni, vandra i skönhet, vandra din väg och tjingeling.